Hej och välkommen till Lena Sims. Idag gör jag en skärgårdsdröm. Alltså det är en sån där dröm jag har i alla fall. Och jag vet att det är många andra som också vill ha en liten stuga. Behöver inte vara ny heller. Kan ligga vid havet eller vid någon sjö. Är det inte det man vill ha på sommaren och kunna åka till på semestern? Eller ännu bättre när man har gått i pension som jag då. Kunna åka dit när man vill. Så jag har en förebild av det här huset. Och det hittade jag förstås i Pinterest. Som vanligt. Där hittar man ju allt möjligt. Men i alla fall, det här är en svensk liten stuga. Som just kallas för Skärgårdsdrömmen. Jag tycker det var så jättebra namn så jag snodde den helt enkelt rakt av. Så därför heter den här videon Skärgårdsdrömmen. Nu har jag den här mikrofonen alldeles för nära ansiktet så jag vill ju se på filmen samtidigt när jag pratar. Och till skillnad mot det jag normalt brukar göra så brukar jag ha en träfasad som man ser de här plankorna då. Men det här är faktiskt en fasad som är i en liknande röd färg, men det är nog under stenfasaderna. Så ifall ni undrar var ni kan hitta den så hittar ni den där. Där man hittar och rappade och stenfasader överhuvudtaget. Så nu ska vi titta här vad jag håller på med. Det var nämligen en liten lägre del där man går in. Det är som en liten farstu kan man säga. Och där var det inte annat än bara att man kunde komma in och hänga av sig. Och där har jag ställt då skor och sådana grejer. Men det jag saknar i hus som man laddar ner så saknar man ofta det här paraplystället. För det brukar de ju behöva, annars går de ju ut med ett svart paraply och det är inte särskilt roligt. Nej men oj, nu är det någon helikopter som flyger över här. Jag trodde först att det var min tvättmaskin som började centrifugera, men jag har stängt dörren in dit så det hörs inte. Ja, i alla fall, här gör jag trappan upp och den går i en krök så där. Och nu hoppar jag lite här i videon för jag gjorde ett kök. Men hur det kom sig så jag var inte ett dugg nöjd med det. Så därför kommer jag att visa plötsligt att det blir ett nytt kök, helt nytt. Och den går i gult och jag var så kär i det där köket. Jag var jättenöjd. Och den här soffan, orangea soffan. Åh, vad glad jag är att jag hittade just den. För den passar ju som handen i handsken här tycker jag. Men jag kommer att byta ut det där soffbordet mot ett litet runt. För jag vill att det ska vara mycket plats här att röra sig på. För det är ju inte så stort det här huset. Så att det kan behövas. Den där fåtöljen orange tänkte jag först att jag skulle ha här. Men sen vart det en annan i alla fall. Det vart de här ganska kantiga som kommer med träningsprylar. De använder man inte ofta kan jag tänka mig. Det är väl inte så många som har den prylpacken heller kan jag, vad jag förstår. Så att nej, men den är kul att ha tycker jag. Det finns mycket där som jag gillar. Och nu ska vi se. Här i kröken så satte jag badrummet. Det är det enda badrummet i huset. Men det är ganska stort ändå i förhållande till stugan. Så att det är rymligt och bra. Och då tyckte jag att i en sån här liten stuga så kanske man har ett duschdraperi. Och inte något inbyggt. Så det finns ju jättefina såna här hörn duschväggar eller vad jag ska kalla det som man kan sätta upp själv. Sådana tror jag att många har i sina sommarstugor. Ja, men här ska vi titta i alla fall. Det här badrummet det ska vara mestadels i gult. Så,
Och så den nya toapappersrullen. Och jag kom på att jag skulle ha en liten hylla här mitt över fönstret. Där jag satte massor av de här nya prylarna som kommer i det här badrumskittet, ni vet. Som jag också har en liten video på. Som jag gjorde tidigare. Här bytte jag ut fönstret för jag tyckte att det inte stämde med ett stort fönster i ett badrum. Så att det är den här lilla varianten istället. Det är ju samma serie. Kommer med high school. Nej, universitetsbacken är det. Faktiskt de här fönstren. Men jag tycker de stämmer så bra till såna här stugor, svenska stugor. Det är det stuket på dem. Och här hänger det badlakan på tork. Också från badrumskittet. Jag tycker de är så fina, de där grejerna där. Ni måste kolla den där videon sen om ni inte har gjort det. Där jag visar lite försmak av de här sakerna. Jag kom på nu att jag har ju inte gjort någon video på det här nya som vi väntar med de här bebisarna. Eller som de kallas, spädbarn på svenska då. Så att, ja, jag kan väl säga det i alla fall att jag, åh vad jag längtar efter det. Det ska bli så roligt med riktiga bebisar. Sådana som lär sig att sitta och som äter, kanske dricker en nappflaska och sådana där grejer. Jag tycker det ska bli så kul. Så den 3 mars, då kommer de att berätta mer om den nya expansionpacken. Så skriv upp det om ni inte redan har gjort det. Men just nu håller jag på här med den här hyllan som jag nämnde tidigare. Och jag hade förminskat den en gång. För jag tänkte först att den skulle vara för stor att ha där. Men sen upptäckte jag att grejer hamnar ju på kanterna så mycket. Och eftersom jag inte har den här röda hyllan aktiv just nu så måste jag bara förlita mig på att de hamnar på hyllan. För de här små prylarna, de är gjorda för att hamna på en yta, på en hylla eller ett bord eller vad som helst. Så det var inte det som var problemet, utan det var det att jag hade förminskat hela hyllan. Ni kanske såg när jag förstorade tillbaks den. Så nu är den liksom i rätt storlek. Eller i sin originalstorlek. Och här sätter jag upp en lampa uppe på. För jag tyckte inte att de kom till sin rätt riktigt. Så den här lampan lyser ju upp allting som är på hyllan. På ett mycket bättre sätt, tyckte jag. Så gulligt. Kul med de här sakerna. Jag är så förtjust i dem. Så man vill ju ha mycket mer yta nu och ställa dem på i ett badrum. Och här ska jag ställa ett litet, ja, ett litet skåp helt enkelt med hyllor med olika saker, handdukar och små grejer och så ännu mer prylar uppe på den. Och så den där nya elektriska rakapparaten. Även om det bara är dekorativa prylar så tycker jag det är jätteroligt att ha dem. Och det här är ju ganska kul tycker jag, att de kan raka bort behåring på benen och så. Så ibland blir man helt förskräckt när man ser en sim då som man har gjort och så har det gått några dagar och så tittar man på dem och så har helt håriga ben. För det mesta så orkar jag inte ha den funktionen på mina tjejsimmar, utan det får bli att det är killarna som får ha det här skägget då som får, de får raka bort emellanåt. Så det brukar jag ha. Och jag tycker förresten om när manliga simmar har skägg. Jag gillar det. Ja, vart är vi någonstans nu då? Jo, jag tänkte här i vardagsrummet att det skulle vara en matsalsdel också där borta vid fönstret, vid altandörren där. Och där valde jag ett bord från Föräldraliv. Det är ett gamepack. Och jag gillar den där, att den har svarvade ben på bordet och så är bordsytan lite krämfärgad. Jag provade med olika stolar för jag ville ha lite
åt det hållet som soffan och fåtöljen är, men jag hittade inte riktigt den nyansen på dem. Så därför blev det till slut helt vita stolar. Och det går ju också det. För bordsbenen är ju helt vita också på bordet där. Det var riktigt lyckat. Och så hängde en liten lampa där i fönstret. Och då behövs det ju ingen lampa ovanför köksbordet så. Eller matbordet då. Och sen blir det en matta här. Och först så tog jag den här från industriella packen, ni vet. Men jag tyckte inte att det gjorde sig så bra. Jag söker efter vita mattor här. Så till slut så tog jag den som är bredvid där, som har lite mönster. Någon kvist där. Jag tyckte den, i och med att det var lite grått på den också, så tyckte jag att det stämde mycket bättre där. Och det här kantiga, eftersom både soffa och fåtölj är kantiga. Och så är det ett litet runt bord då som gör sig bra där som lite kontrast. Då. Det jag försöker tänka på hela tiden här, att det ska vara lite enkel inredning på ett sätt. I och med att det här är ett sommarhus, en sommarstuga. Även om i Sims så bor de ju i det här huset året om. Så de har ju inga problem att ta sig till jobbet till exempel på små slingriga vägar. Som det kan vara ibland om man har en stuga ute på landet. Ja, här satt i alla fall den där rottinglampan. Som har tre tillsammans. Och de bytte jag färg på sen så att alla tre blir i olika färg. Tyckte att jag tyckte de var lite för skrikiga så här när de är helvita. Eller gula. Ja, och sen kom jag på att det behövs ju inga böcker här på bordet. För att det kan man ju, det har de ju tillgängligt på den där hyllan där som hänger borta vid tvn där. Så det är både musikanläggning, tv och bokhylla. Allt i ett. Där. Så nu ska det bli en matt under, och jag tyckte faktiskt att den där gjorde sig jättebra, konstigt nog. Jag brukar inte gilla den här mattan, men här var den ju på pricken alltså. Och sen tyckte jag att det behövdes lite tavlor på väggarna, så den där kommer ju från pastellkittet, den där med tre olika i samma. Jag tycker det är så bra att de gör så här, att det är flera som hör ihop liksom. Hör de ihop från början. Nu är vi uppe på övervåningen plötsligt. Och här har jag redan satt in en säng. Och den, jag älskar den här. Det är från high school packen. Så den här egentligen som man tänker sig att kanske ungdomar vill ha. Men den passar ju för alla åldrar, som sagt. Och så vill jag ha någon tavla ovanför på väggen där, ovanför sängen. Så, ja, till slut så tog jag den här som också har lite rosa. Rosa färger. Och de här, både tapeten och rullgardinerna är ju från Lantliv. Och här passade ju den där mattan som jag först tänkte ha nere i vardagsrummet där. Och det här skåpet och garderoben, den är ju också i samma pack som sängen. Så något mer är det väl inte att säga. Och den här hamnar jag på av en slump. Den här lilla pallen där. Tyckte som att det stämde på något vis med allt det andra där. Och här ska det bli en hörna med dator och sånt. För det behövs ju. Och rummet som är längst bort där, det kommer jag att göra till ett barnrum. Och den visar jag inte ens hur jag gör. För den, jag gjorde faktiskt ett sånt där öppet rum med bara två väggar och ett golv utan tak. Och då satte jag de prylarna i det rummet så att
Det är väl den bilden jag visar sen när jag visar skärmbilder på slutet där. Som ni kommer att få se. Sen har vi ju det här med trädgård. Och den har jag inte visat någonting av hur jag gör. Jag laddade faktiskt ner en del, hel del från Debug-katalogen. Växter och häckar. Det ska vara en häck som är mot havet där. För ofta så blåser det ju väldigt från havet. Då ville jag att de skulle ha lite skydd för blåsten. Så därför var det en häck från det hållet. Och inte från det andra hållet där skogen är. Men som jag brukar säga, vet ni vad, den här videon slutar snart. Så jag ska bara passa på att tacka alla och ha en jättefin dag. Hej då!